En investeringsfond utlovar att 5 000 kronor ska öka till 6 128 kronor på 2 år. Vilken räntesats måste ett bankkonto ha för att ge motsvarande ökning? Och då använder jag igen förändringsfaktor. Jag har använt innan redan. Jag vet inte vilken uppgift är det. Men jag har använt förändringsfaktor är lika med nya värde. Dividera med det gamla värde. Okay? Så gamla värde multiplicera med förändringsfaktor. Multiplicera med förändringsfaktor. Det var 2 år. Ja, på 2 år är lika med nya värde. Så vårt gamla värde, ser ni där redan. Det är 5 000. Och sen förändringsfaktor vet vi inte, så skriver vi som x. Och nya värde är 6 728. Så om vi dividerar båda led med 5 000. 5 000. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med. Ska vi se om vi kan hitta det också. 6, 7, 28. Dividerar med 5 000. Så 1,3456. 1,3456. Och vi tar roten ur av båda. Roten ur av båda. Så har vi 1,16. X är lika med 1,16. Och det är ju förändringsfaktor. Det betyder den måste ha 16% som är väldigt, väldigt riskabel. Det är inte många som erbjuder 16% nu för tiden. Väldigt riskabelt är det. Okej? Okay.